Hallå, tänkte jag ska gå igenom mina addons lite grann idag. Det blir lite improviserat och förmodligen lite rörigt, men jag ska försöka hålla det så rakt och klart som möjligt. Vi kan börja med bartender. Det är här nere. Med alla attackerna. Smidigt, man kan göra dem hur små man vill och lägga upp dem på det sätt som passar en själv. Även de här menyknapparna och sånt kan man fixa. Dels har man en knapp som inte ser ut så. Men den ser ut så. Och den funkar inte. Prova igen. Klick, klick. Här har man då inställningar för alla olika basen. Som bar 1 då, det bör vara den här. Skala. Om man nu ser extremt jävla bra. Jag tycker det är rätt lagom något sånt här. Så kan man även ha hur stort mellanrum och så här. Hur många knappar man vill ha. Rader kan man ha hur man vill. Om man vill ha på sidan eller om man vill ha neråt. Eller vad som jag har då. Jag har samma för alla basen, sen är det även för mikromenyn. Den här skala. Och så vidare. Petbar, Stancebar. Det är vi som har de här. Warriors. Vehicle, Reputation. Expert. Den har jag inte nu. Men den kommer kanske. Så ser det ut. Minimap icon tänkte jag ta här också för att visa. Trycker ner den så blir det grönt. Flyttar. Vill ha den barn där, den där. Går kan den bara. Ja, sen är jag får säga jag har min XP bar här uppe. Jag har gjort den lite mindre. Rätt smidigt. Så, tänkte jag skulle se om man kan testa det här Vim Instant Messenger. Så man kan få någon att viska med. Så ja. Där viskar han med ju. Det blinkade till här uppe. Så man nytt meddelande som plingar även till. Trycker man. Har man då flera stycken så ligger de i en lista här under. Nu har vi bara i skandor. OK. Ser man här då. Vad det är för klass. Ser man även på färgen på namnet. Och sen så. Skriver man här och så har man sparas dialogen, har man då historik här också så kan man bläddra uppåt här. Och så kan man även bläddra ner till det mycket. Sen har man ju annars här om man ser där man ser var han är någonstans. Uppdatera, jo han verkar vara där. Man kan bjuda in till party direkt. Därför jag ofta vill att ni ska viska till mig när det är Raiders här, för då kan man bara klicka på den knappen så är det klart. Add friend, lägger man till henne vännerlistan. Och sen kan man även ignorera om man känner för det. Sen är det även smidigt om någon lägger in en länk och sånt så kan man bara klippa och klistra. Sen ja, klickar man och sen så kan man bara kopiera detta här. Skitbra. Och sen är det också att ibland har man inte tid att titta på whisper-streck när man får dem. Och det är lätt att försvinna om de kommer vanliga chatten. Så det är jävligt smidigt med detta för att ta man upp det när man själv har tid med det. Så nu tänkte jag ta ett addon som bara fungerar i grupp. Så provar vi att invita honom här. Då har vi dels RBS, jag ska gå igenom det sen också. Stänger vi så länge. Jag tänkte visa det här AnyCheck som jag börjat köra lite grann med. Och då skriver man det här kommandot AnyCheck och se. Nu har jag skrivit mig en fråga här. Och för de som inte har den så kommer det upp så man får skriva antingen ett eller två för att svara på frågan.
Men i och med att jag har ädnet så får jag upp en sån här. Så jag enkelt kan klicka. Det kan man använda till vad som helst. Så. Han lyckades också. Om man vill ha omröstning om vilka bussar man ska köra och så vidare, så det är rätt så smidigt. Så det är inget speciellt stort där. Sen annars kan vi gå igenom det här. Vi kör på radar också. RBS. Där man kollar buffar och sådär. Då ser man här. Vi saknar flaskor till exempel. Vi har inte lagt någon vigilance. Och vi har inte käkat. Och är man då fler så kommer allas buffar upp här. Beroende på vad det är för något. Så kan man ju även göra en check här. Så ser man exakt vad folk har, eller vad, rätt sagt vad folk saknar. Jäkligt smidigt. Ja, recount vet du säkert alla hur det fungerar. Man ser DPS och healing och så vidare. Jag har ju klart insparat här. Sen är det även Omen som jag tycker alla som raider ska ha. Där man ser Agon. Som man ser till som man ligger under tanken. Den kommer bara upp Fighters Mime. Den kommer lite ruta. Så ser man en stapel med den som ligger högst. Och så nedåtgående ordning. Eller hur man nu ställer in den. Sen har jag ett Buffenuff. Rätt så liten ruta. Man kan göra lite man vill egentligen. Om det funkar. Men i alla fall så här ser man om man saknar några buffar. När man är raider sådär. Sen kan vi ta prat. Det var rätt snitt. Jag har inte riktigt satt mig in i det. Men skillnaden är ju att man ser här i chatten. Guildchatten till exempel. Ser man då dels G att det är guildchat. Sen ser man då level på den som pratar. Och även färgen på hans klass. Så rätt så smidigt. Tänkte jag skulle försöka hålla det så allmänt möjligt att gå in på olika klassadons, men kan jag ändå nämna, som kan vara bra för många kanske, att man kan märka upp snabbt och lätt. Det står ju stilla vad det heter just nu, men i alla fall man kan lägga upp den här och sen så markerar man en gubbe och sen så klickar man skalle och så kommer han skalle. Jäkligt smidigt. Sen kan vi ju ta upp outfit, och det är den barn jag har här. Jag har lite olika inställningar då för mina olika gear och vad jag ska göra. Naked. Trycker man på den. Så jag bat naked. Jag har visst tabbat dem på mig. Det är ju tur i alla fall. PvP. Byter till PvP gearet. Night. Det är vad man ska köra turnering och sånt om man behöver lansen. Jag är klar för det. Worst gear, den är inte uppdaterad precis. Hot är väl min mitt fret gear så att säga. Fury, PV. Fiske. Byta anti hatten och fiskespöt. Sen även cooking. Jag tar på sig fisk eller cookingmössan. Jag var inte riktigt uppdaterad heller. Men det är ju även så att om jag står i tank så har jag ställt in, så börjar jag trycka upp att jag ska laga mat. Så byter han automatiskt till kockmässan. Så rätt smidigt. Lägger han för fisk. Och man kan även göra och, till exempel för PvP. Om man blir PvP-taggad så byter han automatiskt till PvP-G. Den ligger ju här uppe. Outfitter. Nu har de olika. Det är de här jag har styrt till någonting liksom. Som här har jag kört Fury. Byter jag Stance Somewhere till Berserker Stance. Så byter han till Fury Gert också. Så det är smidigt. Och här väljer man. Man kan även använda sig av banken om man vill. Så man slipper springa runt med det i väskorna. Sitt gear. Om man springer fram till bank så kan man till exempel upp på vill inte som jag vill. PvP. Så kan man gå bank. Har man stått på bank så deposit all items till bank.
Så han läckte av sig hela PPG-et i banken på ett knapptryck. Och sen kan man göra likadant, hämta det därifrån. Det är också smidigt.